är som sjunger nu, va? Har ni hört honom? Fan, jag har hört hans sång. Det kommer ju bli hur bra som helst. Jag tänkte, fan, är det ingen som fattar hur bra han är? Jag hörde på nätet, jag har en sån här datagrej hemma, va? Och då var han där i den. Jag har några minuter på mig bara. Jag ska nämligen sluta med olika grejer. Bland annat ska jag sluta med Wolfram. Jag har ätit det lite, fan, det är inget bra, det är något man har när man gör glödlampor. Men då är det några grejer här. Jag åker runt i parkerna nu med min ämnesomsättning. Jag har kommit till den åldern. Man kissar innan, jag gjorde inte det nu, för då påminner jag kroppen om att kiss finns. Och det ska ut en gång i var 20:e minut. När du är snart 60 år och så vidare. Så jag har inte kissat, men jag vill kissa nu, men jag kommer inte att göra det för alldeles. Det är med där borta någonstans. Så då tänker jag så här att jag skulle vilja be om ursäkt för skit jag har gjort här in the hoods, in the neighborhood. Det var jag. Jag vet inte om ni kommer ihåg 1999, så var det någon som hade matat en polishäst med bakpulver. Men grejen var att vi gick hem en kväll och det var några tjejer som köpte mos och korv och råkade vara poliser. Då stod hästarna där. Då hade skulle jag baka dagen efter och hade med mig nästan ett halv kilo bakpulver. Jävlar vad den gillade bakpulver hästen. Åt och den står på Naturhistoriska nu. Ballonghästen, om ni vill se den. Åh vad den ser. Så den skrek ju den ändan och den låg som en boll där. Och jag var ute, vad ska jag göra? Och jag sprang fin som jag var, som en jävla fitta ner efter Bäckeliden. Och där låg den här hästen och nu är den på Naturhistoriska. Jag ber om ursäkt för det! Jag ber också om... Jag blev av med oskulden, vad heter det? Ballografen, vad heter det? Jag blev av med svendomen. Här på Floras kulle faktiskt. Då var jag 17 år. Hade raggat upp... En tjej som var präst på Jehovas vittne i måndag. Torild Wolsterslund heter hon. Hon var 2,20 lång. Smal. Hon var så jävla mager, va? Hon hade bara ett streck i manchesterbyxorna. Hon duschade sen hemma. Hon blev lite blöd. Jag fick springa runt i duschen. Jag sitter och grillar här uppe och tänker, nu måste jag bli av med den här jävla lilla skvätten som jag har gått och dratt på i alla herrans år. Men hon var lite kluven så här till det här med liksom sex och titta på henne. Ful som stryk, om du tänker som Gandalf. Fast ful, fast skulle ha haft bröst, fast hade inte bröst. En sån var det på något sätt. Och det var så här att jag sa, nu går vi bakom rododendronbuskarna här, Toril, och gör det fula. Herregud, vi ska tacka Jesus! Vi ska sätta på med din gris! Så hon var som en träbox så här. Jag vet inte, fan, var är grejerna? Var är öppningen? Och så en julklapp, jag visste inte var jag ska börja snurra upp grejerna. Ta mig ur din gris! Vi ska tacka Jesus! Och det här kommer ut och hon fick sluta som präst. Alltså, jobbar i Ostafäder hos Anders här idag när vi tittar på det. Fy fan vad fruktansvärt. Jag har en hel lista med skit jag har gjort här. En gång så lurar vi. Jag jobbar på trädgården där och var kallskänks assistent. Längst ner i hierarkin. Då var det nämligen så här, en regissör säger jag, men då säger jag att han var kock som skulle flytta till USA. Och han heter Marcus i förnamn. En väldigt duktig. Han hade bakat, det är länge sedan nu, så det är ingen som kan bli åtalad för det. En kaka, en avskedskaka till oss i gruppen med ett pulver i, vad ska jag säga. Jag tror det kan vara ett hashish eller något sånt. Jag känner inte till detta. Så sa, ät lite försiktigt av den här killen. Ta bara småbitar. Då kom SIFO-chefen dit, den gamle Lennart Håkansson. Fyller 50 år. Och hans 94-åriga mamma. Och ett stort entourage med folk. Det var barn och det var lite grann. Men mamma gillar oerhört mycket kladdkaka. Visade sig sedan. Åh vad hon dansade ut och hade ingen på kroppen. En stor lövbuske som hon hörde. Boom ner, fick ta fram det finibrat och dra igång kärringen två gånger. Jag ber om ursäkt för det. Det var jag som gjorde det. Och sen så, det står ju en staty här borta av Hasselblad. Han som gjorde kamerorna. Vad stora de är förresten. Och då tänkte jag så här, då smorde vi in Hasselblad-statyen en natt. Med en blandning av hundbajs och siraf. Helvete vad flugor det satt på statyn.
var det snällt. Jag ber om ursäkt. Men tänk på de här kamerorna. Ni vet han Lennart Nilsson, han som fotograferar in i människor efter de har legat med varandra. Ett barn blir till. Eller blir till. Och man fotar in i själva ejakuleringen och så åker den spermien och då han där inne och fotar. Och den kommer på ägget och så växer ägget upp. Och blir en människa! Han! Och har en Hasselblad-kamera, idioten, så här stor. Och hur ser de ut, de kamerorna? Man vet inte. Han har dem i ett hermetiskt tillslutet skåp, tänker jag. Så när hans barn, vilken arbetsmiljö han har, var trångt och fuktigt och mörkt. Han har jobbat för en kompensation för det, vi vet inte. Hans barn säger så här, får vi låna en kamera, pappa? Säger, ta in i skåpet, går om in och ska ta en kamera. Åh, Jesus! Vilken jävla stank, pappa. Var du varit med de kamerorna? Alltså, och de ska ta dem och de smätter iväg som apelsinkärnor med de fingrarna på dem. Alltså, jag tänker att det är så mycket helvete natt. Men hans pappa Göran Nilsson, han gjorde det redan på slutet av 1800-talet, början 1900-talet med en stor jävla trälådkamera hade han. Vilken miljö han jobbar i, den stackaren. Nu tänker jag så här, säger han då. Nu tänker jag så här, Valdemar, eller vad han heter, så här, och Ulrika, att ni ska ligga med varandra. Och när du kilar, eller vad ska jag säga här, Valdemar, då smätter du iväg som fan, för då ska jag ner och fota här under, så det. Och rigga upp lådkameran. Ner. Ja. Är du färdig? Iväg för fan, iväg! Och under kjolen, för det ska vara mörkt också där nere, vad han säger, så här. Och fram med sån magnetiumblixt. Och smäller, puff. Jävlar, det brinner i busken, Ulrika. Kan du kissa lite? Jag ber om ursäkt för även för detta. Jag måste sluta, vet ni varför? Vi har ingen tid längre. Jag skulle kunna hålla på till det i kanske 2-3 minuter till, men jag orkar inte. Jag skulle vilja tacka er alla för bifallet med vårt eventuellt kommande samlag, om det är så att jag ger mig ut här och träffar någon säkert varma. Tack. Nu kommer Niklas! En sån härlig applåd!